50-lapp är för mycket. Det är för mycket. Jag hitta en. Femma. Femma eller 20. Han femmade för lite, men det får du inte för. Jag frågar. Nej, det får inte en chans. Men half and half, kan inte köpa en halva. That's you. Thank you. Alltså, hur fick den för femma? Femma! Fan, det är en hälften halsduk. De är inte korsar, men vad fan. Halsduken är inte värd något, men principen och prestationen att köpa en halsduk av Dude mitt i vägen, det är värt något. Nu har du connectat med din Apple Car and Play också. Han räcker en cigg, han 50-lapp det där. Nej, det var 25 här. Nu får jag fokusera på Duden. Hello. Parking? Yes. Yes. 30 euro, finish match. Okej. Okay. Ja, men det är något jävla Tetris. Kung. Så, parkerade. Parkerade och därmed halvvägs klara. Men det krävs ju faktiskt vissa förberedelser för att gå på den här typen av Napoli-match. Och de ska ju sen sättas nu. Att gå och se Napoli spela, det är ju en maxad upplevelse. Och det är ibland lite på gott och lite på ont. För jag ska erkänna att det finns faktiskt ingen annan europeisk stad där jag har känt mig otrygg på fotboll. I alla fall ingen västeuropeisk stad, det kan vara lite körigt på Balkan och i öst ibland. Men Neapel kvällsmatch när de spelar mot ett nordeuropeiskt lag, då kan det faktiskt vara jobbigt, i synnerhet om du ser nordeuropeisk ut. Och jag var där när de spelade mot Manchester City, jag var där när de spelade mot FC Bayern. Du liksom börjar försöka förklara att du är svedese och inte inglese när det kommer två glada gynnare på en vespa bakom dig med ja, en kniv i högsta hugg. För sånt händer här. Det är liksom andra typer av spelregler än på många andra ställen. Så faktiskt, ibland på sin plats med en typ av försäkring, en sorts försiktighetsåtgärd. Ikväll så har inte Rangers med sig några fans. Det har att göra med att Napoli inte fick ha med sig supportrar upp när drottningen hade dött. Så det borde vara lite lugnare. Det är ju dessutom så jävla gladlynt stämning när det går så bra och Napoli redan är klara. Så det borde vara lugnt. Men varför ta några risker? Och vilken bättre försäkringsförklädnad finns det när man går till Napoli än en matchtröja? Wow. Det här har jag använt mig av förut. Mm-hmm. Men vad har man ett tröjförråd till ifall det inte ska nyttjas? Och här har du då hela valmöjligheten, hela uppsättningen. Och det är ju dessutom så att Napolis tröjor numera designade av Armani. Jag ser. Den svarta varianten med kaptenen och kulturbäraren Di Lorenzo? Vill du ha hemmatröjan med fixstjärnan Kvaradona Kvaratskhelia från Georgien? Eller tar du den vita med min kompis en Ndombele från Spurs, som är lite mindre överviktig nu än han var under sina tider i London. Tänker du ha första valet, sen fyller jag på, sen har vi en extra till fotografen också så att alla går trygga och säkra. Fan vilken buffé! Ja men som sagt, vad har man ett jävla tröjförråd till ifall man inte omsätter det ibland? Jag har ju sett ditt tröjförråd, delar av det. Hur lång tid tog det för dig att leta fram de här tre? Ja men det fanns en plan. Det finns alltid en plan. Jag vill ha denna. Du vill ha den svarta? Ja. Okej, okay. Då är jag Tanguy. My man, my big round man from Spurs. Och så får Pontus Orre vara liksom, ta den enkla vägen, ta storstjärnan. Och så en halsduk på det. Ja, det får du jobba med själv. Den där half-half halsduken, det är haram. Framme. Jävligt stängt. Ja, nej, men vi behöver inte gå in. Det är inte det. Det är inte det vi ska göra här. Vi ska kolla på väggar. Väggarna? Jajamensan. Det här är ju då kyrkogården här i Furigrotta. Alltså några hundra meter ifrån Napolis hemmaarena. Den som numera är uppkallad och döpt efter Diego Armando Maradona. Men på den här kyrkogårdsväggen så uppstod kanske det mest klassiska fotbollsklottret vi överhuvudtaget har. För nu är vi tillbaka på Maradona-tiden. Då de vinner inte bara en, utan två Scudettis mästerskap. Som de bokstavligt talat aldrig hade kunnat drömma om tidigare. Och när det stod klart att de skulle bli italienska mästare,
då ska det då ha målats graffiti på den här väggen. Ni vet inte vad ni går miste om, riktat till de som tyvärr ligger där inne. Och det är ganska oklart om det där verkligen hände eller om det möjligen var på den stora kyrkogården inne i stan. Och det finns dessutom liksom en andra surv av den här legenden som är gällande att det klottret kryssades över och sen stod det under istället. Vem säger att vi missar det? För Neapel, religiös vidskeplig stad, här kan även de döda stiga upp i sina gravar när Diego Maradona leder laget till titlar. Men det är liksom alltid sinnebilden av vilka otroliga tider det var just här för drygt 30 år sedan. Och det är klart att det blir bara större och större minnet av detta för varje år, för varje årtionde som går. Det var enormt. Jag var ju tyvärr själv inte här, men liksom alla vittnesmål talar om ett bibliskt firande. Liksom stan låg nere i månader och det var spontana scudetto-partys i precis vartenda kvarter. Och det var gratis mat och det var frisläppta åsnor och det var allt du kunde tänka dig däremellan. Men när tiden går, blir minnet starkare eller fejdar minnet ut? Här i Neapel så har väl minnet bara blivit starkare och starkare. För varje år som går känns det mer och mer som att de där inne, ja, de visste inte vad de missade. Och de som är här nu, ja, de kan inte heller riktigt svara på det. För Napoli vinner sin första Scudetto 1987. Ska du ha någon chans att komma ihåg det, att ha varit delaktig i och runt detta, ja, då måste du vara minst 40 år gammal idag, gärna några år äldre. Och en majoritet av Neapels befolkning är ju yngre än 40 år. Så liksom avståndet mellan de som var med och de som aldrig har upplevt något sånt här, det skevar ju och det blir svårt att foga samman över tid. Och naturligtvis så mäts ju allt som sker där nere på arenan mot bilden av vad som hände då. Och det är ju både en välsignelse och en förbannelse. Det både lyfter och tynger ner. Och Neapel är en extrem stad, så det räcker ju att de vinner en match för att liksom Maradonas ande ska vakna och finnas med dem. Och så förlorar de en match, ja, då sviker de allt som Maradona någonsin stod för. Och de har ju varit nära några gånger. Det var inte många år sedan som K2 och Koulibaly nickade in den där bollen i Turin och de slog Juventus, så det verkade som att de skulle göra det igen. Men så blev det ju inte. Och kommer det någonsin ske igen? Det vet vi ju inte. Men de som sysslar med fotboll här i stan, de försöker ju dämpa känslosvängningen. De försöker ju liksom mana till lugn. De försöker säga att vi är i oktober. Liksom, det är inte läge att börja klottra på kyrkogårdsväggarna riktigt ännu. Men vad fan, Napoli har vunnit 11 raka matcher. De har inte förlorat på hela säsongen. De har vunnit mot Milan borta, de har vunnit mot Roma borta, de har vunnit mot Lazio borta. De har slagit Liverpool här inne med 4-1. De åkte till Ajax och gjorde 10 000 mål i Amsterdam. Det är ganska svårt att få den där extatiska euforin och liksom lägga band på sig. Och där någonstans står vi ju nu vid kyrkogårdsväggen som såg allt förr, på väg dit ner för att uppleva det som är nu. Och det är ingen tråkig plats att vara på, för Neapel lever med fotbollen. När det går bra, då mår Neapel bra. När det går dåligt, då kan det vara ett rätt jävla påfrestande ställe att befinna sig på. Men nu är det ju dessutom en ganska skön kväll. De är redan klara, det är inga borta fans, det är liksom inte den här knivkänslan i luften. Och det kan vara ganska behagligt. Vi kan bara knalla ner, se det bästa Napoli på gud vet hur länge, spela fotboll och leva med det. Man känner ju att det kommer bli en trevlig promenad ner till arenan. Trevlig promenad ner och liksom trevligt att gå in, att visa upp det. Det är Stadio Diego Armando Maradona som den heter idag, gamla San Paolo. Den har ju också frusit i tiden. Den ser ut exakt som den gjorde 1989 eller 1991. De jassade upp den inför VM och sen fick den bara stå. Och vissa kan säga att den förfaller, andra kan säga att nej, den är bevarad. Den är bevarad på det sätt som den var på Maradonas tid. Det är en annan typ av fotbollsarena
än många andra Champions League-ställen. Det är en annan typ av fotbollsupplevelse än på många andra håll. Lämnar andarna här och så går vi ner mot Maradonas. Vi tar andarna med oss. Crawlar oss ner och framåt mot det som komma skall. Ska jag ta limoncello och öl? Hello. Two limoncello. Am I too young? I'm over 18. Drink? Yes. One, two? Two limoncello. Okay. And two beers. Okay. Thank you. And then I pick it up there. Drink. Bye-bye. Okej, nu ska jag plocka, nu är det så olika stationer. Nu ska jag plocka upp limoncello. Limoncello? Yes, two. Fan, det är inte helt lätt. Till mig. Och sen öl. Otroligt kösystem. Two Heineken. Ticket. Two. Så two limoncello och two Heineken. Jag fattar inte, det är någonting jag har gjort som inte stämmer. Men jag har betalat, jag är över 18. Ja, det är någonting, han är skitarg. Thank you. Det var inte mitt fel. Bingo! Åh, är det beställning? Yep. Jävlar i mig, vad får vi? Heineken och limoncello i plastmugg. I plast, vilken jävla triumf. Ja, först fick jag det i glas. Ja, det kändes fel. Ja, men och då blev det rabalder. Det blev rabalder? Ja, och då trodde jag att det var jag som hade gjort fel. Ja, det var det väl. Ja, men varför... Varför blev det rabalder? Ja, för att den ena hade serverat det i glasglas. Och sen så stod jag med dem så var det ett sjukt kösystem. Så först fick du limoncellon. Så gick jag till en annan man och där skulle jag få Heineken. Och då såg han att jag hade fått shotsglas i glas. Och började skrika på mig. Men det de förväntar sig är ju att du shottar dem medan du väntar på Heineken. Oh. Det här är ingen aning om. Men... Va? Ja. Nu är det här. Ska du ta hela? Nej, vad fan. Vi dricker med stil och värdighet. Kolla på. Ska visa. Vi har ju nu plåtarna inom räckhåll. Och det är ju då mäktiga plåtarna till kurva B som vi har precis bakom oss. Konstaterar att Erik Niva har en plåt. Linn har en plåt. Wow! Och kurva B är ju traditionellt sett den mest intensiva delen av arenan. De har ultras på andra sektioner också, men där är den stora kraftsamlingen. Sen är det som alltid liksom några grupper ligger i krig med presidenten och vissa bojkottar och vissa köper inte nya säsongsbiljetter utan kommer från match till match, men att det blir bra tryck, det kan jag utlova. Och det är också så att det är ju även här inte den nordeuropeiska varianten där du har en given plats på en given stol. Utan vi gick förbi nu och det var nästan 3 timmar till avspark. Köerna är ju flera hundra meter långa för att just de organiserade supportrarna ska in, markera revir, hålla sitt territorium. Så vi kan ju inte glida in 10 minuter för avspark. Det är ju liksom... Det är fri sittplats, fri ståplats där inne, så vi får ju också in och markera vårt territorium innan det blir för sent. Men nu, lite stämning först. Latinskt, Neapel, Europas mest sydamerikanska stad, vet du. Här är vi nu. Fan vad trevligt, limoncello. Ja, det gjorde du bra. Innan. Inte just den här trappan, aldrig varit i den här kurvan tidigare. Är det sant? Ja, mäktigt att få vara med om det. Ja, den är ju storslagen, den är tung. Och den är old school och det är framförallt det man uppskattar. Och det är mycket, mycket liksom, är det cement? Cement och betong. Cement och betong. Som Last Kai 14 hade formulerat det. Och armeringsjärn. Jaha, exakt vad det är. Höger eller vänster? Ja, vad känner du? Det är bara att vibba. Ah, fan alltså. Det här är vägvalet. Ja, men vi får väl ta vänster. Vänster. Ja. Alltid vänster. Alltid vänster. Jag ser i och för sig löparbanor. Ja, men det hör till. Det är old school. Fan, att slå basläger halvvägs. Det är en riktig läktartrappa. Nu jävlar.
Nu jävlar. Nu närmar vi oss. Napoletana. Wow. Vart vill vi? Får vi vara vad vi vill? Ja. Men längre ner eller? Ja. Yes, please. And Coca-Cola. Two. And one water. What's this? Water. Is Fons. It chips? Three. Fons. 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 Natural. Due. Lazy. Vatten. Pengar. Cola. Mäktigt. Du vet vad det här handlar om, eller? Life is life. Life is life, som det tydligen heter. Man tror att den heter Life is life, men det heter Life is life. Va? Ja, för fan. But that's not the story here. Ja. Opus, de gamla österrikiska jävla diskorockarna eller vad det nu är. Maradona, du har sett klippet. Ja. Han värmer upp till Life is life. Och liksom förkroppsligar idén om den avspända jävla fotbollen. Trots att det var en jävla UEFA Cup semi. Och sen det spelar man ju. Life is life när det ska varmas upp här. Fan vad mäktigt. Han är fan med hela tiden. Vittnat Europas lyckligaste fotbollslag. Ja, det tycker jag är en rättvis summering. Och det var väl inte så att de behövde överprestera ihjäl sig ikväll, utan den här matchen kunde de gå ut och spela av på ett väldigt behagligt sätt, rotera lite grann. Det var två mål första kvarten, en boll i ribban, sen var det ju bara en transportsträcka för laget. Men läktarna, klubben, ja, där måste. Alltså det där läktarsångerna tog aldrig slut. Nej, det var en jävla speciell upplevelse. Det är ju speciellt att gå på matcher i Neapel. Men just att göra det här från kurva B, det hade jag aldrig gjort tidigare. Och det var absolut något som satte spår i en. Det är ju lukten annorlunda, ljuden annorlunda, sångerna är annorlunda. Och dels uppskattar jag ju det här med att de håller fast vid sina traditioner på flera sätt. Det är dels hela Maradona-repertoaren, det är Live is Life på uppvärmningen och det är Visto Maradona och de gamla örhängena.
Men sen har de ju också sina egna sånger. De napoletanska sångerna som är helt hopplösa att följa med i. För det smattrar ju bara av ord och man kan inte italienska och än mindre kan man napoletanska. Men det är just inte den där typen av sånger som kopieras från läktare till läktare kväll efter kväll över precis hela Europa. Utan väldigt många är unika för den här staden och den här arenan. Och de är långa och de är krångliga men de svänger och de lyfter fram laget. Och det är jävla roligt att uppleva. Man känner med att det är på, alltså det är på allvar, det är liksom pure football. Alltså det är svårt att jämföra upplevelser, men när man ändå har varit inne i Neapel idag, man har sett alltså i varenda gren, det är fotboll, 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 det är Maradona, det är andra fotbollsspelare här, det är liksom på allvar. Ja, det är det ju verkligen, och det är ju någon form av, alltså jag är ju lite trött på liksom parallellerna mellan fotboll och religion, jag tycker de är överanvända, alla arenor är inte kyrkor och katedraler, och alla nya heta spelare är inte frälsare, men här finns det liksom inga bättre paralleller att ta till. Det här är ju just någon form av kyrkobyggnad för dem. Maradona kommer väl alltid att förbli en ikon som man måste benämna i religiösa termer. Och det är, ja, det är definitivt på allvar, men det är ju liksom, det är deras liv med allt vad det nu innebär av vidskepelser och förtrollningar och förbannelser och förhoppningar. Det är speciellt också man ser kurva-hierarkin, så är det ju tydligt att de som är kapos, alltså de som leder allting, det är ju, jag ska inte säga gamla gubbar, men det är nästintill. Det är sådana som har varit med, det är ärrade veteraner. Så det kan kännas som att man verkligen är på fel person på fel plats. Men så var det inte ikväll. Det var ju liksom ganska avspänd stämning. Och precis som du säger, vi är här, vi har tagit på våra Napoli-tröjor som skydd bara för att vara övertydliga med att vi är här som vänner. Inga fiender från Skottland här inte under falsk flagg. Och då vill de ju hjälpa oss och hjälpa dem. Så här låter våra sånger och så smattrar det väl 35 ord på napolitanska. Ja, jag är ledsen kompis, jag kan inte. Jag önskar att jag kunde, men inte ikväll heller. Du, hur långt kommer den här euforin bära, det här laget? Ja, vad vet man? Det är ju speciell säsong, det är VM-uppehåll, de pratar ju själva om det. Men att euforin kommer vara över uppehållet, in i det nya året, fram emot våren, det kan vi vara ganska säkra på. Och är läget ungefär det här, fortfarande med en eller ett par månader kvar av säsongen, då är det nästan så att man måste återvända. För ja, det var allvar ikväll, då är det allvar på en helt ny nivå, då är det allomfattande, då finns det liksom ingenting annat här. Nu jassar vi med ut här, känner på stämningen, för att det är ju, det är inte en tråkig stämning här, det är myllret. Ja, nej, vi följer strömmen, vi följer väl liksom vesperna, vi följer tutandet långsamt tillbaka in mot stan. Det blir något det också. Come on. Oh, it's a shame.